Då var det öldags igen på Kurbergs YouTube-kanal. Nu kommer jag ta fram en öl här som skulle ha varit med i unboxing för augusti månad, fast jag missade den. Det här är något från Svartbergs fjällbryggeri, alltså uppe i Åre. Det är deras Elevated. Det är väldigt så här oklar text där för att den blänger så jävla mycket. Det står i alla fall Elevated. Det är Napa, handcrafted beer from Åre, Sweden. På Systembolagets hemsida så har den här en helt annan färg. Den ser inte alls ut så här. Så ja, de kanske fick slut på sina etiketter. Fast det gör ingenting. Kostar 34,90. Plus pant. Fin burk, svart. Så det blir augusti månads första bira i unboxingen då. Trevlig. Den doftar så jäkla nice. Svartberget, de gör så jävla bra öl tycker jag. Det är någonting med deras vatten också. Man borde ju brygga. Framtidens bryggeri borde satsa uppe i Norrland. De har ju bästa vattnet i världen. Enligt mig. I alla fall. Så ser den ut. Gul fin. Två fingrar skumkrona. Jag ser inga bubblor. Nej. Jo, långsamt. Smått rörande bubblor. Rör sig ganska långsamt. Fin färg, doftar. Ja, doftar ju väldigt tropisk. Vi har det är lite ananas och lite mango. Möjligtvis lite passionsfrukt. Doftar jättetrevligt. Milda toner, fruktiga som fan. Lite sunkighet också, så att det är någon sunkig frukt, typ papaya. Doftar väldigt trevligt. Vi dyker in, så skål. Det ska bli jävligt trevligt att dricka den här. Mums. Jävligt mumsig. Ja, jättetrevliga smaker. Väldigt fruktiga. Det är kryohumle i den här, så jag vet inte vilken typ av humle, men kryoformat på humle. Skillnad på vanlig humle och kryo, det är att kryohumle är mer koncentrerad form utav humle. Så man använder alltså mindre mängd humle, så det blir mindre vört som sugs upp i humlen. Så det alltså blir mer öl, fast det är samma smak, alltså det är mer smak. Så det betyder att du kan ha mera humle i utan att förlora massa vört. Okej, okay. Medelfyllig kropp, len, smidig, smooth. Ananas mango, jättebra mouthfeel. Lite smått krämig. Låg bäska, men skön och långdragen bäska. Eller inte jättelångdragen, men den finns där. Fan vad de gråter där ute, vad håller de på med? Det är min gård, den är handikappad. Vi doftar. Och smakar igen. Passionsfrukt, men den är inte syrlig passionsfrukt, utan den är mild också. Det här är väldigt mild nejpa, precis som en nejpa ska vara. Bra med humle. Smakar väldigt gott. Finns lite så här, lite parfymering på humlen, men den är helt okej. Men vattnet är ju så jävla gott på den här. Det känns att vattnet är bra. Vattnet smakar rent, mjukt, runt, tungt, så här syrefattigt vatten. Den är så kompakt. Alltså det är helt sjukt. Man nästan köper Svartbergs för deras vatten. Fast det är ju inte så. En bra nejpa, men inte bäst. Men en väldigt, väldigt bra nejpa. Så vad får den i betyg? Jag vill att den här ska vara mer fyllig dock. Lite tunn sådär. Fast jävligt god tycker jag. Så jag ger den en 3,75. En 3,75 på den här. Elevated från Svartbergets. Jättebra öl för 34,90. Eller 34,10 plus pant. 35 spänn. Jättebra öl. Ni som inte har testat Svartbergets bryggeri, testa den här. Det är en jävligt bra nejpa. Låg bäska. Medel eller lätt till medelfyllig kropp. Jag skulle inte vilja säga att det är någon sötma i den alls.
Men självklart är det någon form av sötma, lite grann. Men det är fruktigheten som tar fram den här trevliga sötman. Alltså ananasen tar ju fram sötma och mangon. Så ja, ni vet. 3,75, det var allt för mig. Tack för att du tittade. Ha en bra kväll. Hej då.